Nu är vi live, tror jag. Nice, vad skönt. Ska jag så här till en början så att de i alla fall kan få se mig? Ja. Då ska vi se. Opa, där är vi live. Okej, okay, got it. Yes. Petri Live is now live. Petri Live is now live, yeah. Yeah. First! Okej. Okay. Skriver vi med samma konto nu igen? Jag vet. Så är det. Ja, det gör vi. Ja, det, men märkligt då. Märkligt då, märkligt. Jag vet inte riktigt, varför ska vi snacka lite lös skit innan det kommer in folk bara? Ja. Men, ja, men har du gjort något kul i Cypern? Har du ätit någon god halloumi? Har du kört på någon? Har du kraschat? Har du haft någon bilolycka än? Alltså jag var ute och körde... Ni hörde att det inte var ett nej. Det var inte ett nej där chatten, så ja. Mm. Nej, men det har ju varit, det har gått jättebra. Alltså. Men jag var ute och körde ju i de här små byarna. Och så körde jag runt en äldre herre som heter Dan. Han är jättetrevlig. Som har bott här i 17 år. Okej, du bara körde runt honom för att... Nej, men för han kan hela området. Jaha, okej, okay, så där är det med. Lite efter huset och letar lite efter. Bara så här, ja, men det var så introducerar en annan snubbe som bor, en finlandssvensk som är lite rolig, som bor uppe i ett hus här. Med, alltså helt otrolig utsikt. Alltså det huset är byggt på bergsväggen. Typ. Men alltså, vissa av dem, jag kollade runt lite på den hemsidan där med husen. Alltså. Liksom, jag vill också vara mångmiljonär och kunna köpa de husen. Ja, det är inga dåliga hus alltså. Nej, men, det är inte. Men i alla fall, då var jag ute och körde de här bilarna och helt plötsligt så försöker man följa, liksom säga, vi ska ta en genväg här liksom. Och då har det regnat lite. Så helt plötsligt som kör man på den här vägen, så är vägen slut, så är det bara lerbänd. Och helt omöjligt att komma förbi. Och det hände på vägen hem, så följer jag Google Maps. Så vad som ser ut att vara en väg blir helt plötsligt bara lera. Och jag vågade inte liksom backa, för jag hade väl kommit så långt. Så jag bara fortsatte framåt. Det visade sig att flera kilometer i ledet. Så jag tror jag skulle köra fast och ringa polisen. Okej. Okay. Som tur var kom jag iväg. Alltså det tog mig 3 timmar, 4 att tvätta bilen. Så. Det är ju en jävla hyrbil. De var jättetydliga med det också. Vad var de sa? 3 grejer sa de. Drive kör på väg. Ride. Ja, jag tänkte säga det. Det var det jag minns också. Kör på vägen, inte off-road. Ha. No off-road var en av sakerna. Jag bara, shit, hur fan ska man veta det? Man bara... Ja. Det är plötsligt så är man ju off-road liksom. Det är ju helt sjukt. Uppmärksamhet tror jag man verkligen, ska man bo där behöver man verkligen en Jeep. Så är det. Men det är ju enormt fint. Hej Tardul, hej Albinator. Hej Polestan. Vi säger hej från både Stockholm och Cypern denna dag. Ja, så jag trodde faktiskt att det skulle gå. Men det var bra, vi körde omkring en hel dag. Det är jätteroligt, vi körde ner till stränder, kollade in hela området och körde runt så här. Så att det, men jag vet precis, alltså de små byarna är helt fantastiska. Så där ska jag definitivt vara mycket mer. Hur har kosten varit? Har du ätit mycket fisk? Nej, verkligen inte. Varför inte det? Det är ju tråkigt. Cypern har väl väldigt mycket fisk? Nej. Eller ja, det har de väl egentligen, men jag vet inte riktigt. Det är från Grekland. Ja, men det kan man kanske tro, men alltså, tydligen också jag pratar om det. Tydligen blir cyprioter väldigt sjösjuka, säger gamla svenskar här i alla fall. Okej. Okay. Så de gillar inte båtar. Nej, jag kan se cyprioter som är så här ett dykarfiskefolk liksom. Men det finns inga fiskmarknader och sånt nere vid vattnet, eller det har inte du kollat? Nej, inte på riktigt på det sättet. Alltså det finns väl lite fiskar, men det är inte jättemycket. Alltså de flesta här är bönder. De har jättefina vingårdar, alltså jätte... Okay. Men det känns mycket mer som en bondefolk och handelsfolk kanske än egentligen liksom traditionell fiskarkultur. Det känns inte som det skulle finnas här. Halloumen är fantastisk, oliven är fantastisk. All mjölkprodukter är helt otrolig. De har tydligen jättebra viner här också. Ja, cypriotiska viner är ju... Alla råvaror. Det är bra skit. Ja, det är, du kan skippa det här med båt och köpa en vingård. Ja, man kan i alla fall... Precis, om man tittar på de här uppe i byarna kan man i alla fall få tillräckligt med mark för att göra det man vill. Ja, men om det inte redan är vinranko där så är det ett helvete att plantera. Ja, så är det.
Alltså, men det är lite av ett helvete att ta sig an det man gör. Man ska ju verkligen, antingen så ska man, det är inte så man, ja, man kan ju liksom sitta och äga det kanske. Men nej, men det har varit bra. Nej, det är häftigt i alla fall. Det är ett spännande land. Och den här veckan så ska jag bli klar med min jäkla uppsats. Men när jag är klar med den, vilket jag borde vara imorgon, så ska jag åka till Limassol och åka runt bara och bara ha det typ trevligt och kolla med. För jag har inte haft så mycket tid i och med att jag bestämde mig för att ta den här mastergrejen. Ja, du har bara Eller pluggat, pluggat, kom pluggat, in jag till. förstår. Ja, det har varit extremt mycket problem bara. Men jag är nästan klar. En vecka har det gått och jag är klar med själva uppsatsen. Nu ska jag bara spela in defense och då behöver jag ha en PowerPoint-presentation av uppsatsen. Och du ska ha en PowerPoint-presentation. Det råkar Nej, jag ja. vara proffs på. Jag kommer ju inte göra det i PowerPoint, men det är ju en annan femma. Så nästa Jag fråga älskar kring mig. att jag använder AI till precis allting Jag tänkte säga det att här, det i finns någon alla bilder AI-tjänst du jag kan säga create a PowerPoint for me. Jag måste rekommendera Scribe.ai. Det är inte tanken är inte att man ska hitta referenser i efterhand, men det går utmärkt att skriva in find references for this. Och så skriver man in någon text man har skrivit, bara hittar en bra referenser till. Liminal vill gärna veta vad uppsatsen handlar om. Det är en uppsats i business innovation. Den handlar om första delen är innovation och hur man bygger upp det i organisationer och ledarskap. Och den andra delen handlar om ett fallstudie eller retail som specialfall. Hur retail, alltså själva affärer kan utvecklas och kommer utvecklas med bakgrund i TikTok och Luckin Coffees framgångar. Här. En overhead-presentation. Det vore, gud vad fint. Hej Brody. Som man gjorde för hand. Så vackert. Vad skönt att Kringla använder sitt veckosamtal för att vara med Peter E från sig Är därför kring den är Cypern egentligen, han sitter inne. Exakt, det brukar kalla det att man åker till Cypern. Ja, precis. På semester. Och vila upp. Precis. Ja, när på tal om någon som kanske åker in i fängelse, hur går det för dig upp? Ja, jag har ju pratat om det lite ibland på Gott Snack i morse. Jag hoppade rakt in på Tadulv när jag kom hem i princip på kvällen och berättade om det. Men i lördags så hade jag ju en konfrontation med alla vårs favorit journalist. Och det är jag som säger det. Jag om någon borde inte kalla mig det. Nej, men förtalsombudsmannen bestämde sig för att dyka upp på demonstrationen som handlade om vad heter det? Chat control. Och han bestämde sig för att han minsann absolut skulle liksom intervjua, som han kallade säkerligen. Ni vet hans försök till att få någon att äta upp hans mobiltelefon eller vad det är han gör när han trycker upp den i ansiktet. Han bestämde sig i alla fall att ge sig på Peter Hellman, den advokaten där som han har bråkat lite på Twitter. Och Peter förklarade att han ville inte svara på hans frågor. Så då ställde jag mig mellan kärle Christian och Peter, och Christian började knuffa lite på mig. Så då vände jag mig om och stod face to face med honom, och han fortsatte knuffa på mig, och sen så försökte han fortsätta provocera mig och kalla mig tjockis. Och till slut så jagade jag bort honom genom att fösa väck honom och sa det som gör något då. Men han gjorde ingenting, utan han gick bort till sin, jag vet inte om det är hans pojkvän Roger Sahlström, de umgås väldigt mycket i alla fall. Det gör min åsikt. Men ja, och sen ringde de polisen. det gör de. Så inte mindre än tre polisbilar kom. Det är skönt att polisen är skyddad av fascisterna i vanlig ordning. Ja, men de var så här, ingen skugga ska falla över dessa poliser. De var jättetrevliga, det gjorde det precis så snabbt det gick. Jag satt i en airconditionad polisbil och hade mitt förhör medan förtalsombudsmannen stod mot en stenvägg i gassande solsken. Så att det var till klar fördel för mig, skulle jag säga.
Det är så bra att de här nassarna som tycker att polisen inte gör något vettigt är så smarta i huvudet att de använder upp så meningslösa resurser. Liksom. Ja, och det var också det jag Alltså beklagade det är med så polisen, att de... jävla... Alltså de är... Jag vet inte, så här, mängden hål i huvudet du har. Men det här kan i alla fall ha varit den i särklass töntigaste polisanmälan jag har behövt göra, just för att göra en motanmälan. Jag fick kopian och tänkte jag skulle läsa upp händelsen för er. Otto är stor överväldig, tjejen är överväldig. Ja, Minst precis. tre polisbilar behövs. Man behöver liksom skicka det i olika delar. Men så här, vi ska inte göra det folk ska höra, men det här är nästan så att jag vill ha Bamse i bakgrunden på det här. Händelse. Christian har konfronterat Ottos vänner och när Otto går emellan och säger att hans vänner inte ska med Christian att göra så börjar Christian att knuffa Otto och kalla honom för tjockis. Ja, Det var liksom, ja. Christian. Lilla Christian. Ja. Men du, dagis. Går du inte sluta? Nu får ni, Precis. jag bryr mig inte om vem som började. Ja. Nu får ni... Men Varför gjorde du det för krille? ja. Det är Assar Christian bara. Vi ska gå till. Nasse Christian. Alltså herregud, de här människorna har verkligen inte växt upp. Det Nej. är liksom så här logiskt sammankopplade hjärnor har de inte. Alltså de har inte lärt sig någonting. Alltså de är så borta. Det här är typ enda, jag kan förstå att man håller på med det här, för det här är enda sättet för de här idioterna att göra något med sitt liv, som i alla fall där de kan låtsas att de har en jävla status. Det är ju det som är hela grejen med hela Ja, jag Nassehögen. vet Brody. Jag visste inte vad jag klickade på. Allting sög. Så, nu tror jag det rätt igen. Ja. Så här, jag skulle redan berätta det som jag hade skrivit där. Grejen var så här. Att jag fick ju nyss besök. Jag öppnade inte dörren för min hyresvärd var snabbare. Men det var ett par människor med mikrofoner och kameror utanför min dörr och frågade efter mig. Jesus Så imorgon så ska jag knalla ner till polisstationen och se om inte det här är så att det kan vara övergrepp i rättssak. Vi ska se. Det är nämligen så att det är en förolämpning och kallar dem för tjockis. Så att jag har sagt att jag vill ha 2-5 för att han kallar mig tjockis. Eftersom att han puckot spelade in hela konfrontationen från sin vinkel där han då kallar mig tjockis. Så jag hoppas verkligen att han har skickat in den filmen. Så att som jag sa i morse på Gott Snack så håller jag just nu på att ta reda på den organisationen som kan irritera Christian mest. Och sen om han blir dömd så kommer jag skänka pengarna till den organisation. Just nu hittar jag en organisation inom RFSU som hjälper HBTQ-flyktingar att ta sig till Sverige. Jag kan inte tänka mig någonting som skulle irritera honom mer just för tillfället. Men om någon har några tips så tar jag tacksamt emot tips. Och nej, bro, jag tror inte det var för mitt aprilskämt. Ja, grod kväll. Ja. Ja, nej, vilken jävla... Oh, gud. Alltså herregud, de är så cringe. Det är Det är helt helt otroligt att absurt. de här människorna... Det är helt absurt hur cringe de är. Ja, vad ska man säga? Vad ska man säga? Vad ska man säga? Eller förtalsombudsmannen är ute och förtalar. Ja, precis. Ja, nej. Ja. Tjockis var det väl man sa, hela man sa, som man brukar säga. Ja. Ja. Okej, nu så. Ja, men det är i alla Rysk fall antiput. senaste nytt. Ja, det kommer kanske, vi kan komma tillbaka till det. Rysk antipaternmilis. Vi har intagit by vid gränsen. Rysk milis som kallas för Ryska frihetslegionen hävdar att det korsat gränsen från Ukraina till ryska regionen Belgorod och intagit Mykolcinka, rapporterade The Guardian. Whoop, whoop! Jag gör så Kommer ni här. ihåg när hela högern sa att kriget skulle gå slut på 3 månader och därför att Tre Ryssland hade dagar, så himla tre attacker? dagar. 3 dagar, just det, så var det. Kiev Det skulle skulle inte ta intas på tre 3 dagar. och sen så skulle ju alla flyktingar kunna flytta tillbaka igen till det som då skulle vara Ryssland. Det här var ju innan de kom på att man kanske inte ska heja på Ryssland så öppet. Liksom. Men att det minsann, det här med flyktingar, ukrainska flyktingar, de var ju så kulturellt nära oss, så skulle det aldrig bli några problem.
Bakhmut är ju fullkomligt sönder, kriget fortsätter och nu börjar det liksom bli såna här splintergrupperingar, ni vet, warlords istället lite grann. Nu ska jag säga, ska jag vara lugn och säga, jag tycker ju att det här är bra och jag hoppas att du, men alltså förstå kaoset om Ryssland faller samman. Jag tror inte vi kan förstå vilket enormt, hur det skulle slå sönder stora delar av Europa. Alltså hur illa det kan bli om Ryssland. Ja. Det är det där som jag också är lite så här orolig för. Så folk bara, men Ryssland ska falla. Kan vi fundera lite på hur? Är ni verkligen säkra på att det inte kommer bli värre jävla nassar här? Liksom, ja, eller att vi inte faller sönder helt. Eller att vi inte får massa tjejenier och jadajara olika. Att vi inte får en enorm kris på Europa. Jag hoppas ju att Ryssland ska delas upp. Men ja. Alltså, men jag älskar alltså, det här är så här Assar Christian nivå tanken i alla fall. Det är det här problemet när såna här idioter får, de har inte möjligheten att det fungerar inte liksom. De har inte kopplat rätt. De sitter kvar i lågstadiet med sina tankar och det är ungefär deras politiska analys är ungefär lika. Precis. Men det är i alla fall som sagt liksom ryssar som är lojala till Ukraina och anti-Putin som då ska ha skapat kaos kring på ryska sidan utav gränsen. Vi ska dock vara extremt tydliga med det här, att det här är väldigt nya nyheter och jag har sett de här bilderna och filmerna och liknande och jag bedömer dem som att det är precis lika troligt att det är sant som att det är 12 grabbar som har klättrat över. Men The Guardian har rapporterat om det. Och ja, The Guardian har skrivit men om det. Men det är absolut tidigt. Men det är väldigt tidigt i skedet och alla de seriösa källorna jag läste här om, förutom The Guardian nu, har gått och sagt att var försiktiga med det här för det kan precis lika väl röra sig om propaganda. Guardian, Reuters, AFP har ju. Ja, men om en av dem har gjort det så har de retweetat varandra, höll jag på att säga. Men, precis. Men ändå, nej men det är tidigt, det är absolut. För övrigt det här på tal om osäkerhet i världen. Moderaterna, ni vet de som skulle gå med i NATO direkt och det som skulle införa, det skulle bli lägre priser på allting och de skulle rädda och det skulle ju redan vara kärnkraft kvar och så vidare. Ni kommer ihåg det där partiet? Det där, nya svenska NATO-målet. Medlemskap 1 i april! Nästa år alltså! De är så jävla idioter. Ja, det är så, jag älskar det här. Första april. Ska vi gå med 1 april? Ska vi göra det? Jag ska ta med det i april. Ah, ja. De lovade ju, kom ihåg att de lovade att det absolut skulle senast vara med vid toppmötet i Vilnius. Vi får väl se. Ja, den är också skönt, Kokorillium, att Turkiet säger att vi har agenter som är ute och stör deras val. Va? Jo, Arbetet de skriver det, förstår vilken mängd människor försvaret kommer att rekrytera för att komma upp i NATO-kravet. I'm out of here. See ya people. I ain't doing this. Turkiet säger att vi har agenter som är ute och stör deras vallokaler. Såklart vi har, det är självklart. Jag älskar också, jag tycker att det är lite kul. Vi kommer prata lite mer. Så här blev det ju. Ogren. Han, riktiga högernationalisten, om vi säger så. Nassen, egentligen. Men han backar upp Erdogan, kan avgöra valet i Turkiet. Så han har alltså nu ställt sig på Erdogans sida. Och Erdogan kommer antagligen vinna. Och då ska man komma ihåg, det här är ju tack vare mycket, får man väl ändå säga, Kristerssons. Alltså, kom ihåg hur det här har använts som intern propaganda. Men jag älskar också, det finns en annan grej som jag verkligen älskar med hela den här grejen. Att alla analyser var så chockerade. Man är så chockerad när Erdogan liksom gjorde något bättre resultat än vad man hade mätt. Liksom, man bara... Jo, jag tror att, så ni känner ändå att det här är, jag gillar idén av att det liksom inte är något, det ska inte vara något fusk i någonting som är mer eller mindre en diktatur. Det är lite som i USAs val. Det är liksom, du vet redan vilka som kommer vinna. Det är inte i de flesta stater eller i många stater. Det är inte så här
Det är liksom inte så, jag vet inte riktigt. Så att, ja, det är analysen är lite bristande, tycker jag. Det är chockerande att Erdogan får så många röster trots att folk inte kan köpa mat och äta. Men det är väl så antagligen att folk, det är viktigare för folk och det här med PKK än vad det är att äta. Man bara, Säkert, säkert. eller alternativ. It's also the city, okay, up to 2% of GDP. Ja, det ska bli kul att se hur vi ska nå. Men det är väl jättebra. Alltså förstå hur mycket pengar vi lägger på militär och förstå hur lite pengar vi lägger på att faktiskt hålla på med vår omställning. Jag bara säger det. Det är ju skitbra. Mer militärpengar, det är säkert vad vi behöver. Den här, Otto, såg du den? I Ja. SRP Morgon. Ja, just det. Just det. Författaren säger, exakt, i SSP Morgon bemöter Lena Andersson kritiken efter hennes ledarkrönika där hon menar att det är föräldrarnas fel om deras barn går hungriga. Det är grovt att tala om hunger i ett land där det kostar väldigt lite att äta stärkelse, säger hon. Ja. Lena Andersson, hon, jag tror hon romantiserar den här, Vad är det för fel på Strindberg gröt? skrev Invandrarna och utvandrarna, va? Och Nybyggarna. Var det Strindberg? Nej, det var det inte, det var någon annan. Samtidigt som bankerna gör rekordvinster, företagen har aldrig gått så bra som de går nu. Vinsterna är större än någonsin. Allting rusar. Vet ni vad barn ska leva på? Lite jävla stärkelse. Sen undrar de här jävla idioterna varför det inte föds tillräckligt med barn. Jag undrar varför också! Daniel Suhonen, chef för det fackliga tankesmedjan Katalys, säger i samma sändning att många har det jävligt kärvt ekonomiskt. Vissa skikt lever som att krisen inte påverkar dem. Andra ska leva som på 1800-talet. Ja, ungefär så. Alltså, det problemet är att det är inte så att de inte påverkar. Du förstår att de här människorna är rikare nu än någonsin. Det är det som är grejen. Det är inte så att det inte påverkar dem. Det gynnar dem. Det är det som är poängen. Emelie, kom inte och försök lura någon att du inte ser den där spermagröten som alltså, så här, total utopi. Kom inte och lura någon, Emelie. Grejen är, barn ska svälta så länge storbolag kan göra en jättevinst. Ja. Och vet ni vad? Om barn liksom inte kan äta, det är föräldrarna. För vet du vad? Du har inte ärvt 1 miljard från farsan. Så att go fuck yourself. För att där har vi liksom meritokratin hos det liberala, marknadsliberala. Liksom. Det man bara, just det. Varför klagar de fattiga när obläck är så billigt? Precis. Jag menar, ja. Jag menar, jag har sett dokumentärer som har gjorts om den gamla sovjetiska korven Dr. Skaja. Och det är tydligen bara, alltså det är en ja, väldigt likt falukorv eller bologna. Och det ska liksom, och det var ju bara för att det var det enda som fanns. Magdalena Andersson. Ni vet. Jag har inte sett Korsstenens svar, Kokrillium. Du får gärna droppa en länk. Kringlan kommer plocka upp den från chatten då. Jag har doxat allt och alla redan, så jag ska inte doxa någon mer. Magdalena Andersson, på något sätt, alltså hon är verkligen den här skoldirektorn man inte tyckte om som barn, men fick lite mer respekt för när man blev äldre. Tycker att texten är föraktfull mot föräldrar som kämpar för att få vardagen att gå ihop. Hon ser också att Lena Andersson glömmer orsakerna till att man har extra tufft just nu. Är det så att svenska mammor och pappa plötsligt har blivit dåliga föräldrar? Eller är det för att det är ett fullskaligt invasionskrig? Men herregud, och det är också fullskaligt invasionskrig i Europa första gången sedan andra världskriget och som en följd av detta har man drivit skenet. Alltså, liksom, det här är så jävla. Vår vänster, det här är dem. Det finns inte någon kritik mot det nuvarande ekonomiska systemet som har legat bakom. Det här är inte någonting nytt, det här har hållit på i 30 år.
Det är klart att det här invasionskriget försämrar det, men det grundläggande finansiella systemet är det som är problemet. Vi har inte en, det, liksom, Sveriges svensk vänster. Nej, men det är ju krig, va? Så du, det kan du ju ändå inte skylla för det på föräldrarna. Man bara, det är sant. Du, ha! Kommer du ihåg vad de lovade, högern? De lovade att det skulle bli billigare. Såg ni kostnaden så? Nej. Kan du läsa det högt så att Ja, jag för läser. den är Ilskan väldigt. mot Andersson. För att, så, okej, jag vet inte, men i alla fall är det inte bara jag som tycker att det där är, alltså det är bara så fel. Var är vänstern i det? Men i alla fall, ilskan mot Lena Andersson beror delvis på att hon har helt rätt, men främst på att det hon blottlägger är kryptonit för vänsterns spridda idévärld. Hennes objektiva sanningen hotar deras hegemoni och faller deras makt. Därav detta enorma. Vad fan betyder det här? Ingen aning. Hennes objektiva sanningar hotar deras hegemoni. Vad fan snackar du om? Jag fattar inte. Ilska mot Lena Andersson. Okej, jag fattar. Det var okej. Svara. Nej, jag tror som provocerar mer är sådana som du frossar i att känna sig bättre än folk som kämpar och har ekonomiskt tufft, för att vara lite rak. Åh gud, jag pallar inte sådana här. Alltså det är så fullkomlig idioti. Det här är människor som är så långt borta. Alltså det här är bara, det enda sättet att få sådana här människor att fatta är gigantiska jävla strejker och högafflar. Det är det enda jag kan säga. Det är det jag har att säga om det. Han jobbar säkert för Timbro. Theo vill inte berätta vad han jobbar. Nej, man kan ju undra. Jag undrar, får du betalt av Svenskt Näringsliv, Theodor? Får du det? Ja, jag slår det. Samtidigt i Sverige, ni vet när mamma och pappornas fel, svenska skuldberget växer, spenderar lånade pengar, svenska skulder till kronofogden fortsätter att växa och nu upp över 101 miljarder kronor. Framförallt handlar det om att människor köper mer än vad de har råd med. Det är lättare att skuldsätta sig idag när man kan handla på nätet, men även vi spenderar pengar. Det här är det jag älskar med Sverige och det här har vi ju sett över hela Europa. Nämligen att medelklassen som nu är arbetarklass, de kan liksom inte identifiera sig så. Så att istället vad de gör är att de lånar, de tar krediter, de fortsätter leva som de har gjort. Tills att allting blir överbelånat och bankerna till slut också börjar få skräpstatus och skiten kraschar. Och jag ska säga, jag tycker det är ett ganska bra sätt att förstöra systemet på. Jag tycker ingenting emot det. Jag tycker det är bra. Ta stora lån, spendera skiten. Framförallt har man inget, äger man ingenting så ska man ju liksom bara maxa egentligen. Jag ser inte, det är ju ett sätt att begå enorm. Ja, men så här. Om alla gjorde det tillsammans så skulle det ju vara ett sätt att verkligen sabotera för systemet. Så kan man ju säga. Ja, men så här. Att jag som en privatperson som inte har en speciellt hög lön kan gå in på mediamarkt.se och klicka hem saker för hundratusentals kronor. Att ta det på, vad heter det? Liksom enstaka. Ja. Fan var jag? Jag blev helt besatt av att jag såg bilden du tog upp där. Så att jag kom om helt. Tack, lån Klarna. Att jag då kan dela upp det här stora liksom beloppet för min tv, min bubbelpool, min ljudanläggning och allt vad det nu var. Liksom på avbetalning över liksom ja, 30 månader. Det är inte rimligt. Nej, det är ju inte så. Det är ju liksom inte så. Jag tror alla egentligen förstår det. Å andra sidan finns ju också en gräns för när belåningen förstör det ekonomiskt. Jag kan säga att om man gör det där smart, då blir det ju och gemensamt.
då blir det ju till slut någon som faktiskt kommer sätta de här bankerna i riktigt, riktigt dålig situation. Jo, men Klarna sitter ju i, har ju hela svenska folket i en jätterävsax. Ja. Men det är enorma skulder som de flesta svenskar har. Det här är ingenting konstigt, det här är ju det vi ser över hela Europa. Det är ju svenska medelklassen som försöker låtsas som att de... Och samtidigt så har du höger då som menar att det här är ju naturligtvis Miljöpartiets fel, därför de har en miljölagstiftning och det är därför det är så. Man bara, ni måste inse att ni är fattiga jävla... Ni har liksom sålt ut allting. Ni är fattiga. Det är liksom... Och det kommer ju av att man har lyckats lura en stor del av arbetarklassen att de inte är arbetarklass. Det är ju liksom... Man har verkligen lyckats med det. Alltså, det är så kul att sitta och, du vet, argumentera eller sitta och snacka med så här högerfolk som är betydligt fattigare än mig. Och man bara, hur är det här möjligt? Hur har de lyckats hjärntvätta dig så mycket? Det här är otroligt. Liksom, någonstans borde du inse, borde vi båda inse hur illa det här är. När mycket av den riktiga kritiken kommer ifrån de som är... Jag menar, och det där ser vi också. Vad var det, de här 500 miljardärerna som gick ihop och sa vad de får bli beskattade? Liksom. Jag menar... Men i alla fall, nu kommer det, jag älskar det här. Nu kommer en våg av systematiska förtalsstämningar från höger. Bianca Meijer stäms för att ha kallat högerextrem nazistpyssling. För mig handlar det om att slåss för sin konstnärliga som kommer. Det här är ju helt otroligt. Du ska väl vara lite försiktig här med orden nu då. Men det här måste vi kontakta förtalsombudsmannen och säga att vi har en person här som har förtalat dig. Ja. Alltså det här är helt sjukt. Jakob säger att han kanske inte är en liten pyssling. Parodin. Hoppas verkligen att försvaret lyckas lyfta ett vanligt tvistemål så det kan. Det förefaller pågå dumheter från båda hållen. Tack. Länkar fria tider. Skulle ni i offentliga sammanhang vilja bli kallad det? Har du testat att inte vara nasse eller? Ni tror jag. Ja, det här kommer. På tal om hur det går i Sverige och lite så, med tanke på hur uppenbarligen att man bara ska käka stärkelse. Sverige riskerar att få en generation av funktionella analfabeter som läser så dåligt att de inte klarar vardagslivet, att plugga vidare eller få ett jobb. Det säger skolminister! Skolminister! I SVTs Agenda på söndag med anledning av nya PILS-mätningen som visar att svenska 10-åringars läsförmåga rasar. Det är enormt alarmerande siffror vi ser. Hon säger att en rad olika åtgärder nu måste till. Bland annat vill hon att barn ska få mer tid i läsning i skolan och skolorna behöver få mer böcker. Det här är lösningen, hörni. Vet ni vad barnen behöver? De behöver böcker. Det är böckerna. Om det bara fanns massa böcker i skolan. Då skulle barnen läsa. Peak Det är för få böcker i skolan. Det har jag hört. Jag har hört att ibland finns det inga bibliotek. Och det finns inga böcker. Vi behöver flera. Om det nu i dagsläget kanske finns 2000 böcker. Om det finns 5000 böcker. Då löser vi det här. Funktionella analfabeter till skillnad från exakt. Exakt, mer böcker, inte så här, inte höjda lärarlöner, höjt status på läraryrket, mer satsning på skolan, nej, mindre, ta bort vinster ur skolan, se till så att man faktiskt tar ett helhetsgrepp på skolan. Det är vad vi behöver mera böcker. Hon vill däremot inte utlova pengar till skolorna i höstens budget. Ja, det är bra. Skolminister Lotta Edholm. Vi håller på att få en generation av funktionella analfabeter
De kommer inte klara vardagslivet, plugga eller få jobb. Inga pengar till skolan i höstens budget alltså. A.K.A. no manis. Herregud. Exakt. Att regeringen inte har budget. Exakt, alltså budgeten är helt helvete, vi vet. Alltså skolorna kommer att göra drakoniska nedskärningar redan som där. Och det har ju redan på dåliga resultat. För det här är ju inte resultat som är effektiva på regeringsbudgeten. Även om det har varit en högre budget som 5 år. Men absolut kan man ju säga när det nu inte satsas någonting eller görs någonting och vi har en Edholm som är ute och säger att det behövs böcker fast inga pengar, så kan man ju säga att det inte blir bättre direkt. Armenien är redo att erkänna regionen rätt, nu hoppar vi verkligen här, men Armenien är redo att erkänna den omtvistade enklaven Nagorno-Karabach som en del av Azerbajdzjan i utbyte mot säkerhetsgarantier från den etniska armeniska befolkningen, och det premierades Nikol Pasjinyan enligt ryska medier. Samtidigt så närmar sig Armenien, försöker också närma sig EU, men EU ger ju dem kalla handen därför att Turkiet är naturligtvis medlem i NATO. Vi pratade om det här tidigare, och det här är ju, jag vet inte vad man ska säga, återigen, det är ju ett land som håller på att i stora delar försvinna. Ja, och det här är rätt sjukt faktiskt, för just den här konflikten Armenien versus Azerbaijan, där är ju, Ryssland har ju varit the good guy där. Ja, det, och det här och deras förminskade good guy, men de har i alla fall hjälpt till och se till så att Armenien inte är helt borta. Ja, men precis, det är bara Ryssland att de inte är överkörda redan liksom, så att det är liksom där, så att ja. Men den förra gången ja, när vi rapporterade om det, när de körde splittergranater i civilområden och liknande, det var Ryssland, det var att jag tror det var Azerbaijan som av misstag sköt ner en rysk attackhelikopter som var där och patrullerade. Och då det var Ryssland som gick in och sa nu räcker. Precis. Och men det här det. Ja. Nej, alltså Ryssland har ju ingen möjlighet att skydda någon. Det här är ju det som har fått den här konflikten att blossa upp lite grann igen, kan man väl säga. Och ja, vi var ju väldigt, alltså man är ju inte så nöjd över hur det här rapporteras av i Sverige som en konflikt mellan på många sätt. Alltså det är så mycket som är fel här. Men det är också ganska skamligt att EU, alltså, och NATO återigen sitter i Turkiets knä här. För det är Turkiet som ligger bakom det. Då ska man komma ihåg att en av anledningarna till att Armenien håller på att försvinna, och också en av anledningarna till att ryssarna tycker väldigt mycket om att ha Armenien nära sig själva, är ju också därför att vi planerar att bygga jättestora pipelines genom Armenien. Så att en av anledningarna till att EU, till att vi vill att Armenien ska försvinna, är dels det. Ja, det är inte lätt för Armenien, så kan vi säga. Och det ser uppenbarligen ut att fortsätta, man får ge mer eftergifter. Och vi får väl hoppas att det i alla fall kan leda till någon form av fred. Israel är med och stödjer Azerbajdzjan, ja. De sålde klustergranaterna. Mm-hmm. Jag kan säga på tal om det. Och tydligen är det 40% av de som köper hus nu på Cypern kommer från Israel. Det känns ju sådär. De köper hus för sina klustergranater. Nej, men det är ju inte så konstigt. Alltså många flyr ju Israel nu. Alltså, ja. Jag skulle säga många liberala. Ja, de har gjort det länge. Och jag kan tänka mig att det inte är lika kul att flytta hem till USA längre numera. Nej, det är inte jättemånga som vill flytta till USA. Så att, men jag tror att det, men vi ja, nej, jag ska göra lite research där, men husen här bara försvinner, så är det borta allt. Okay. Hur ser internetuppkopplingen ut där? Det är bra, det är inte svensk internetuppkoppling skulle jag vilja säga, men jag tror att man kan ju köpa det mesta, alltså det är ju ingenting som inte finns. Om vi leker med tanken bara att jag skulle köpa ett hus där, skulle jag kunna få fiber om jag kunde betala för det?
Ja, absolut. Jag tror det beror lite på om du ska ut i de här byarna jag snackar om. Då kanske man får vara beredd att betala lite mer för Antingen, lösningen. eller så helt enkelt köra Annars Starlink, för att fast location så är Starlink faktiskt bra. Ja. Men jag vet inte. Jag ska göra lite research. Ja. Men jag kan säga att jag tror. Men i alla större städer i närheten av, eller byar, så finns det inga. Det finns ju överallt. Sen är bara frågan exakt hur snabbt det är. Ja, och svarstider och allt sånt där liksom. Israel får krig mellan Asser och Iran. Ja, Israel, ja men exakt. Alltså Israel är också. Alltså det är så mycket kaos. Små kaoskittlar i världen. Nu tar vi en lite roligare nyhet, tycker jag. Fast inte den här personen. Hans gård förvandlades till en ö. Inte fan är det kul. Gården har klarat sig, men ligger som en ö i vattnet efter den extremt kraftiga vårfloden. Det säger Thomas Mörkberg, kommunalråd i Övertorneå till TT. Alltså, En liknande vårflod drabbade byn. Mörtberg är djävulskt Ja. passande namn till den här nyheten. Det är ju någon som har liksom, när man hittade dem, yes, Mörtberg, han. Ja. Nu är jag 60 år och har alltid bott vid älven. Det har aldrig varit så här högt vatten tidigare. Nej. Vattenmassorna nådde visserligen inte fram till gården som ligger på en höjd. Däremot satt översvämningen i väggarna så för mjölkbonden med öppet tvingas hälla ut 10 000 liter mjölk. Vänta här nu. I älven. Det hjälper ju inte till i alla fall. I Ja, gödselbassängen, nej. ja. Fruktansvärt. Alltså jag måste säga bara, det här är ju fruktansvärt jobbigt. Jag undrar, Uff. är det för att man har tvingats nödsläppa vatten då? Eller bor han på ett sånt sätt att Nej, men för det första, det här är ett ställe som är ett av de första som uppenbarligen når till. För det här har ju hänt en gång när han var i 5-årsåldern, men det minns inte han. Det står ju där, en liknande vårflod. Alltså sådana här saker sker lite då och då. all snö smälter samtidigt. Jo, ja, men normalt så brukar det ju vara, normalt är det ju ändå kontrollerat idag. Men han kanske bor på ett sånt sätt Ja, att men han inte bara inte. det, vi har haft en väldigt, det skiftade ju väldigt snabbt från liksom iskallt till varmt här, du är inte med det, men det är ju shorts och t-shirt väder här nu alltså. Ja, men precis. Haparanda något av det. Snösmältning kommer att komma kraftigt regn till 3 veckor, kraftig översvämning. Men jag antar att man har nödsläppt då. Jag vet inte om man har fördämt det på olika sätt. Det är ju det som man brukar göra. Det är ju ändå kontrollerat liksom, på ett sätt. Så till den mån det går. Alltså när det blir för mycket vatten så är det inte så mycket att göra. Det måste ju bara släppa vatten. Då liksom. Men jag har bara sett för det blev. Ja. Vi kan titta lite här. Men vattennivåerna höjs ju inte, absolut inte. Vi har inget problem med det. Efter morgonens mätningar verkar vårflodens kulmen vara nådd i Haparanda. Men än vågar man inte riktigt andas ut, förklarar räddningschefen Fredrik Vopio. Vi har varit ute och gjort mätningar nu på morgonen och det känns som att vatten är nådd. De 2 senaste timmarna så har vi inte haft någon höjning alls. Kommer ni behöva vidta några ytterligare åtgärder? Om vi stannar här så kommer vi inte behöva göra några Ah, ja, ah, men det är väl lugnt. Ja, ah, nej men precis. Det här liksom vädret har ju lett till att kärnkraftverket, vet du det där nya fina kärnkraftverket som bara var 15-20 år försenat och kostade 3-4 gånger så mycket som det skulle ha gjort. Jag tror ännu 10 gånger. I Finland. I Finland, jag tänkte säga det, är inte Sverige, men det är Finland, va? Nej, nej, nej. Var tvungen att bromsa elproduktionen. Elen är för billig. Det är för jävligt. Herregud, elen är för billig. Alltså, Vänta, är det nu man skulle haft ett sånt här fast pris hela året? Ja, men ja, det är kanske, tänk om. Det här med den fria marknaden. Kärnkraft är inte billigt att starta heller. Nej, men precis. Alltså, det är ju exakt. Det här är ju en av de gigantiska anledningarna till att man inte har velat bygga ny kärnkraft i Sverige. Att det inte finns något intresse av att bygga ny kärnkraft i Sverige. Det enda sättet du kan få dem att bygga ny kärnkraft är om du som Kristersson går ut och säger att ni kommer få 400 miljarder här i pengar. Här får ni det, liksom, för att bygga det.
Det är så ironiskt att högern är de som ska gå emot marknadskrafterna naturligtvis. Det här är liksom, deras politik har fuckat Sverige så totalt. Och nu bedriver de egentligen precis motsatt. Nu ska vi gå in och så ska vi köpa den typen av kraft som marknaden absolut inte vill ha. Och så ska vi sätta hinder för den typ av kraft som marknaden vill ha. Vi har pratat om det hur mycket som helst. Om man har sänkt av så kostar det helt att starta igen, ja. Man kan ju inte ställa krav att man faktiskt ska bygga något bara för att det skulle kunna tänka sig att bygga något. Nej, men exakt. Vi har ju också sett det. Det är ju så kul att höra på. De flesta bolagen är ju någorlunda tysta. Men det är ju liksom, man kan väl säga så här. Det är inte direkt något, det är inte direkt folk som bara rusar för att få bygga kärnkraft i Sverige. Med 15 års ungefärlig produktionstid. Och du måste liksom räkna hem det med på uranium 234 som håller på att bli ordentligt mycket dyrare än vad det redan tidigare är och håller på att ta slut för övrigt i världen. Så det är så otroligt att man har fått med sig återigen, det är Assar Kristiansen som springer omkring i världen och tror på det sånt här. Så det är ungefär så lättlurad det måste vara. Finns inget företag i Sverige som kan bygga kärnkraft. Det är typ det franska bolaget som finns i Europa. Ja, exakt. Alltså, jag vet inte. Jag tror att det kommer, om inte annat kommer det bli underhållande att se ytterligare ett av löftena bara falla sönder. Det som är jobbigt är ju det att man ska komma ihåg att de flesta av de här rösterna som röstar på höger, de kommer bara rösta ännu längre till höger. För det är ju invandrarnas fel. Det är invandrarnas fel att det inte blir kärnkraft i Sverige. Det är invandrarnas fel att vi får varmare klimat. Tänk om de inte var här. Det är invandrarnas fel att vi får svämningar. För om de inte var här och åt en massa papriker så skulle det vara mycket bättre. Men det är liksom, det är ju ungefär, det är liksom, det är dit det kommer gå. Jag tror att vi förstår det. Nya Karolinska 2. Electric Boogaloo. Om du gillar vad du ser här kommer du inte. Ja, förlåt. Herregud, ska inte läsa det. Nu över till lite roliga nyheter. Eller vad säger jag? Otto. Känner du igen dig? Wow. People who haven't upgraded in 6 years. Don't let go, baby! 1080 Ti, vad hade du? 940? 960. Hold on! Ja. Baby! Men jävlar vilken skillnad det är nu. Mm. Nu har jag ett 4070 Ti. Det är helvetes bra. Alltså. Ja, jag lurar mig fortfarande. Jag ska flytta ner till en båt. Men jag lutar mer och mer åt att plocka isär den. The number of Britons saying UK was right to vote for Brexit have fallen to its lowest level to date, 31%. Oh. Stort, va? 56% tycker att det var fel. 31% tycker att det var rätt. Ja, alltså jag är inte det minsta förvånad. Alla vänner jag har där säger bara att allting har blivit sämre. Ja, alltså det har alltså ett fåtal brittiska produkter har gått ner i pris. Vissa har till och med försvunnit för de var beroende av den europeiska marknaden liksom. Så här ungefär. Det här tycker jag sammanfattar. Det här sammanfattar det. Americans trapped in a crumbling capitalist car culture hellscape. Europeans trapped in a crumbling capitalist hellscape, but with trains and healthcare. Hur är det med healthcare på Cypern förresten? Om du får de har ändrat det så att det ska vara universal healthcare nu. Okej. Måste men du får
Jag måste kolla upp det noggrannare innan jag gör mitt min avtalsförhandling. Jag har köpt en sjukförsäkring nu, så att jag har som ett går. Det enda, vet du vad som är så kul? Nej. Eller gissa vilket land som jag inte får healthcare i. Sverige. USA. Ah, okej. Okay. Ja, oväntat. Men okej, okay, så du har en healthcare som gäller överallt förutom i USA? Japp. Okej. Okay. Är den i en prisklass där jag kommer ha råd med den också? Nej. 10 000 kronor året. Ja, men då så. Då är det något sånt jag ska ha också. Perfekt. Så får vi upp till 3 miljoner. Det är upp till 3 miljoner. $300,000, det är ett brutet ben i USA, sen är det slut liksom. Ja, precis. Det är därför de inte kan köra i USA. De bara, nej. We don't do USA. Man bara, ingen vill åka dit ändå. Dit åker vi aldrig. Det finns vissa grejer runt Hawaii och sånt jag gärna skulle vilja segla till, men jag överlever. Ja, yeah, vi kan inte. Det finns bättre. Bahamas finns. Där har de vilda grisar. De bits tydligen. Mm-hmm. Jag tänkte det är typ som amerikaner. Nej, ja, men det alltså, som får du säga för övrigt angående grafikkort. Man kan ju köpa grafikkort och bara avbetalning. Tipsa. Alltså, sjukvård i USA är ju mer än dubbelt så dyr jämfört med Sverige. Räknar du då på vad vi betalar eller på vad den faktiska kostnaden är eller på vad företagen tar ut för det? Japp. Ja, det var att det var jag hade många alternativ. Japp var inte ett alternativ. Även om jag är också sugen på choklad. Nej, men jag tycker att det är lite kul att när man som någonstans köper liksom en global sjukförsäkring så är det ett land som man liksom inte får tillgång till. Eller rättare sagt, som sagt, du får betala dubbla. Det är inte dubbla om du ska inkludera USA. 50 000 för att åka ambulans. Ja, nej, vi ska aldrig till USA. Alltså de är helt förstörda. Men det är värt att komma ihåg. Men Europa ligger inte mycket bättre till. Liksom. Det är ju svårt att liksom, det är inte så mycket att säga om det. Det är jobbigt att se, men man kan i alla fall vara nöjd över att man inte bor i USA. På tal om... Jag vet inte om vi pratar om det. I fredags blev det känt att statliga Vattenfall är under utredning i Finland, där bolaget nu riskerar miljardböter misstänkt för att manipulerat elpriset. Bolaget använder sig självt för att vi flera har drivit upp priset på el genom att ha erbjudit marknaden ett mindre mängd el än vad som fanns tillgängligt. Ja, det är klart. Oj. Du menar att de här privata bolagen ljuger och pressar upp priser och försöker... Nu är Vattenfall statligt. Jo. Men det är säkert inte bara Vattenfall. Och det är ett bolag. Så Vattenfall blir åtalat. Och det är säkert inte bara Vattenfall. Alltså, men herregud. Alltså poängen är ju den. Vi har ju redan gått igenom Vattenfall. Alltså, du kan inte vänta det här till att det här är privata marknaden. Det spelar ingen roll vem som äger det. Det är ju fortfarande på det sättet privat. Att staten äger det är ju liksom ingen garant för att det ska skötas bättre. Men det är inte privat. Om det sköts som ett bolag. Okej. Så nu finns det ingen stat, allt är privat. Nej, men du behöver inte sköta det på det sättet. Du behöver inte ha det på det sättet i en bolagsform. Det finns ju många andra sätt. Vi satt och kollade på deras styrelse som bara är toppnamn inom näringslivet. Oh, shit. Det är det som blir så jäkla sjukt. Du har ett bolag som du inte... Deras uppdrag är att agera som ett privat bolag. Det är ju det som staten säger att de ska göra. Du hade ju kunnat göra på andra sätt. Vinstdrivande bolag, exakt. Det är ju det de ska göra. Men skitsamma. Poängen är i alla fall att, nu är det lite ekot. Även i Sverige pekar mycket på att konsumenter har betalat för mycket för elen vid flera tillfällen de senaste åren. 2022 inkom 22 anmälningar om otillbörlig marknadspåverkan till energins marknadsföring. 2023 har det inkommit 3. Det som är roligt med det här är, svenska hushåll är det här.
Enligt kammaråklagare Jens Leopoldsson beror på att energi otillbörlig påverkan av Ylleman har varit olagligt inom EU sedan 2011. Trots det är ingen dömd för brott i Sverige. Enligt kammaråklagaren Jan Leopoldsson beror det på att Energimarknadsinspektionen inte lämnar över anmälningar i tid till Ekobrottsmyndigheten. Vi får en anmälan som är 5 år gammal. Och så vet vi om att vi ska utreda, så tar det kanske ytterligare ett år. Då är det risk för preskription. Plus att bevisningen är så dålig att det inte är medfört mat eller överhuvudtaget. Alltså det här luktar korruption. Jag bara säger det. Energimarknadsinspektionen lämnar rutinmässigt in anmälningar 5 år för sent. Energimarknadsinspektionens uppdrag går igenom alla anmälningar som inkommer. Finns anledningen att anta att elbolaget bryter mot lagen ska anmälan skickas vidare till Ekobrottsmyndigheten. Totalt 7 anmälningar lämnas över sedan 1 januari 2022. Alla har lagts ner. Det leder ju till att det blir en laglöshet på elmarknaden. Undrar varför Chang fick det på elmarknaden? SVT har tagit del av 7 anmälningar och alla har legat hos Energimarknadsinspektionen i flera år innan de skickas vidare. Om du hade fått anmälan tidigare hade du kunnat väcka åtal. Det kan jag ju inte säga, men då hade vi åtminstone fått en möjlighet att kunna utreda dem. Åh, det här är så bananrepublik. Men frågan är det någon som har ställt frågan till den där Energimarknadsinspektionen? Var de... Okej, Energimarknaden förklarar de långa handläggningstiderna med att elmarknaden är komplex och Kom ihåg, de får alltså in en anmälan. Ska jag i stort sett bara skicka vidare den? Alltså ska jag gå igenom den och skicka vidare den? Jag kan tänka mig att det är visst. Det tar inte 5 år! Det måste gå att göra till ett automatiserat datasystem om de bara ska kolla så anmälan är korrekt. Alltså, de ska säkert se till så att det fylls i, registreras och så vidare. Men det är ingenting som tar 5 år. Tror du att det är någon som kommer bli straffad för det här? Nej. Nej, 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 nej. Däremot är det säkert många som får belöningar för det här. I ett mejl till SVT skriver att vi är informerade om Ekobrottsmyndighetens inställning att de har gjort omprioriteringar och utökat sina resurser. Right. Right. This is fine. Alltså kom ihåg hur många, alltså kom ihåg hur mycket miljoner det finns att tjäna på sånt här för folk som sätter sig emellan. Alltså det är det här. Om du lever i ett neoliberalt dreamscape och alla ska maxa sin egen vinst, det är ju precis det här du ska hålla på. Det är det här du sett att du kan tjäna pengar på. På tal om korruption eller vad säger jag? Städare Chilo Martinez som utförde sig var gripes vid S-ledens Magdalena Anderssons bostad är tillbaka i Sverige, skriver DN. Hon ska vittna i en tvist mot sin tidigare arbetsgivare. Hon krävt 100 000 kronor i skadestånd utebliven lön. Städbolagets chef har hävdat att Martinez inte var anställd utan anlitad en polsk underrepresentatör. Martinez företräder fackförbundet SAC-syndikalisterna. Mycket bra, som ser fallet som principiellt viktigt. Då får vi ett tydligt prejudikat för hur sådana här fall ska tolkas. Det här behövs, alltså det här var ju verkligen ett fall som visade på Sveriges inställning till vem det är som ska straffas. Det är ju inte bolagen som anställer slavarbetare som ska straffas, utan det är slavarbetarna som ska straffas. Hela Sveriges samlade media var enormt upprörda över hur kan den här jävla invandraren komma så nära statsministern. Vad håller Säpo på med? Men det är bra av syndikalisterna att ta sig an det här och faktiskt förhoppningsvis kanske också bjuda tillbaka till vad är det som egentligen är frågan här? Hur många skalbolag kan man ha? Hur mycket ska man få kunna utnyttja människor som är desperata i många fall? Och hur illa ska man få behandla dem? Innan vi börjar vakna. Och det är det som jag tycker är riktigt stort. Är att Socialdemokraterna naturligtvis inte heller har pratat sagt ett ord om egentligen den riktiga frågan här. Shitlips som de är. Det blir inte då i alla fall.
Seco blåste ju av strejken för lokförarna. Det bidde ingenting. Ska läsa. Seco styrelsen må ha handlat förhastligt då de kastade lokföraren under bussen, men det handlade helt enligt med den svenska modellen. Lokföraren Viktor Boström om besvikelsen i järnvägsverighet att Seco blåste av strejken varsel och tecknade ett skitavtal med Almega. Det var många järnvägsarbetare som fick upp sina förhoppningar eller facket Seco strax efter de ville att strejken i Stockholm spände blev varslade om strejk inom avtalsområdet spårtrafik. Nu skulle stridens vansinniga schema, bättre återhämtning, reglerade villkor för ställd personal och inte minst bevarande av tågvärdar i säkerhetstjänst på persontågen. Precis samma fråga som förarna som hade strejkat vilt några veckor tidigare. Klubbarna laddade upp, medlemmarna värvades och en kämpaglöd man inte sett på länge började anas. Själv var jag milt skeptisk. Verkade tidigare varslade konflikter eller fack varit inblandade. Men ville förstås inte vara den negativa surgubben man lätt bli som hyfsat historieintresserad syndikalist. Vi lever igen i en tid när våra grannar väst genom ett LO-fack tillkämpade sig reallöneökningar genom att använda sig av just strejkvapnet. En skillnad mellan Norge och Sverige är dock att norska LO använder sig av medlemsröstningar för att besluta om strejk. Något som i Sverige används av SAC och Hamnarbetarförbundet. Fackföreningarna som LOs avtalssekreterare Torbjörn Johansson kallar extremister. Det är extremistiskt att det faktiskt i en fackförbund ska vara demokratiskt beslutat om man ska strejka eller inte. Det är extremism i Sverige. Det är fackextremism. Här gäller det inte högre löner utan reallönesänkning genom tillämpning av märket bara självklarhet. Det gällde istället möjligheten att ha lite mindre överskådlig arbetsliv, rätten till lite mer återhämtning från den ofta väldigt slitsamma skiftgången och det gällde till strid för personalen och passagerarnas säkerhet. Seco-sidan nedtonade krav på dubbelbemanning på personaltågen och satt deras minst sagt styrmodliga behandling av de vildstrejkande lokförarna sänkte förväntningen hos mig och många andra. När man till och med för första gången i svensk fackföreningshistoria nekade dessa rättshjälp började jag tänka att man redan var på väg att lägga sig. Man hade svalt Almegas och Stockholms politikerbroilers verklighetsbeskrivning med hull och hår. Sen, alltså, det visste jag inte ens, men för första gången i svensk fackföreningshistoria nekade man alltså rättshjälp till de som strejkade vildt. Sen sköts varsel upp. Två erfarna förhandlare ersattes med en politruk utan järnvägskunskaper. Och mycket riktigt skrev man måndagen den 15 maj på ett kollektivavtal med de vanliga gummiskrivningarna som inte binder till något annat än att ge arbetarna lite tid vid sena schemaändringen. I frågan om tågstädet blev resultatet noll. Besvikelsen i järnvägsverket lät inte vänta på sig. I tidningar på radio och internetforum breder missnöjd ut sig. Många är rent av chockerade. Hur kunde detta ske, frågas några. Så kan det väl inte göra, frågas andra. Problemet är bara att det är precis vad de kan. Förbundsstyrelsen har handlat helt enligt svenska modellens grundprinciper. 1938 slöts det legendariska huvudavtalet, Saltsjöbadsavtalet, som i modern historieskrivning fått en mytiskt skimmer över sig som en framgångssaga för alla. När det hela utspelade sig var det dock många inom LO som motsatte sig det ingående avtalet för att det skulle avväpna arbetarrörelsen. En förutsättning för Saltsjöbadsavtalet var nämligen att införa centralstyre i LO och detta cementerades på LO-kongressen 1941. Sedan dess måste varje anslutet förbund ha toppstyre inskrivet i sina stadgar. I Sekos stadgar står det mycket riktigt att läsa. Förbundsstyrelsen avgör slutgiltigt frågor som angår uppsägning av kollektivavtal, antagande eller förkastande av förslag till sådana avtal samt vidtagande av stridsåtgärder. Alltså i ett fundamentalt icke-demokratiskt system som var ett av kravet av näringslivet, noterade. Därför man visste redan då att man skulle kunna påverka sånt här. Seco styrelse må alltså ha handlat förhastligt då det först kastade lokföraren under bussen, därefter stängde av två stridbara förhandlare och slutligen accepterade ett rent skitavtal. Men det handlade helt i enighet med den svenska modellen och förbundsstyrelsens ledamöter kan räkna med att njuta av ett fortsatt gott arbetsliv i fack, parti och näringsliv. För det är precis det här som är grejen. Vi har ju tittat på den här typen av korruption många gånger som helst. Nu har de åter börjat lyftas att starta ett eget järnvägsarbetarfack. En del av våra yrkesfack är endast för lokförare. Själv tror jag förstås att syndikalistisk organisering med lokala självstyrande driftsektioner på nationella branschfederationer är det bästa alternativet. Oavsett att järnvägsarbetarna landar i förtjänar bättre än LOs och TCOs demokratiska centralism inom situationstecken här. Understryka dem. Och deras verklighetsfrånvända pampstyre. Ja, förhoppningsvis lämnar alla som jobbar inom de här facken, de här jävla skitfacken, och organiserar sig gärna i syndikalistiskt. Arvoton, vad säger du? Ja, alltså det här har vi sagt hur länge som helst, och jag har ju sagt det framförallt. Det här är ju varför jag är fackmotståndare. För att tillhör du något av de stora facken, förutom då SAC blev jag uppmärksammad på, så har liksom som sagt, ditt fack har en direkt, är sossarna.
ha en direkt klausul för att liksom stoppa alla vilda strejker och liknande. Så att det enda facket egentligen är liksom modellen som arbetsgivaren måste ha för att de, alltså för vilken lön du får. Du vet vad det är som gäller liksom och så vidare. Tillsammans med ditt anställningsavtal. Därför som sagt, jag har aldrig sett någon vinst i att vara med i facket, för man får alla fördelar ändå. Jag tror att det finns oerhörda vinster att vara med i fack. Sen måste man komma ihåg, man måste ju välja vilket fack man är med i väldigt försiktigt. Och en av de riktigt stora problemen är just det här. Det spelar ingen roll. Det här är inte demokratiskt styrda organisationer. De är toppstyrda organisationer. Det här är samma lirare som sitter och hoppar ut och in ur politiken, ut och in i styrelseuppdrag. Det är samma jävla klägg, för att använda Juholts ord. Som sitter i de här grejerna. Hela deras uppgift verkar vara, och det har vi iakttagit länge nu, att se till så svenskt näringsliv, alla mål går igenom. Se till att köra över dem som arbetar så mycket man bara kan. Trycka ner dem rakt ner i skostövlarna. Svenskt näringsliv har lyckats att få med det som man skulle kunna misstänka var precis poängen med att kräva centralstyrda fack. Vilket var svenskt näringsliv dåvarande krav för att gå med på Saltsjöfartsavtalet då, som man pratar om här. Var för att faktiskt kunna muta och korrumpera. Det är därför du inte vill ha det. Du vill ha demokrati. Du vill ha decentraliserat styre i mångt och mycket. Du vill se till så att du har federationer. Och du vill organisera arbetsplatser. Ja. Nej, vad ska man säga åt då? Vilket jävla kaos. Japp. Då är vi tillbaka som Mimen. Den här är sjuk. Den här är riktigt sjuk. Jag skulle dock vilja säga så här, att jag såg den här nyheten först komma från riktiga foliehattar. Alltså QAnon foliehattar. Så att jag vill fortfarande vara lite försiktig, trots att jag har sett att det är väldigt stora medier som har rapporterat om det nu. Men vill du läsa eller ska jag dra storyn? Ja, eller bara den korta versionen menar jag. Grejen är att Bill Gates ska ha träffat en 20-årig rysk bridge-spelare via Epstein och haft någon typ av förhållande med eller liknande. Och sen har ju då Epstein bestämt sig för att betala skolan för den här ryska bruden, och sen har han då pressat Gates på pengarna. Ja. Han ska ha pressat Bill Gates på pengar för att inte läcka detaljer om deras förhållanden. Precis. Men det här är ju precis vad jag kommer ihåg att vi pratade om det här tidigare. Ja. Varför man håller på så här, och varför när man inte kan skriva kontrakt så ser man till att ha skit på varandra istället. Japp. Det är ju hela grejen med alla de här barnsexskandalerna som de håller på med. Och det här är ju, ja, det här visar ju på precis, jag vet inte, precis mer eller mindre just det. Det är enormt farligt. Jag skulle vilja säga, jag tror att Bill Gates är på många sätt en ganska naiv person som... Ja, det kan jag tänka mig. Jag måste ändå säga det, därför att du skulle aldrig, ingen som är lite smart skulle någonsin göra något sådant. Utan, alltså, det normala är att du byter hållhaken på varandra för att kunna ingå i en affärstid. Men Epstein verkar ju ha varit den som har skaffat sig hållhaken på folk snarare för att kunna göra dealer. Men precis, också den där, vilket flörtknep pröjsar på någons utbildning. Men alltså det där, du vet, det här låter som han, den här moderaten som, men jag kan köpa dig, jag kan ge dig det här, typ. Man bara, men oh, gud, vad är det där? Åh, nej. Du vet, där prostitution eller inte, egentligen, det är ju det liksom. Alla fattar det, men det är ändå så här, de ska vara någon sugar dating. Det blir bara så plausible deniability för din egen moralisk etiska uppfattning om dig själv, förstår vad jag menar, för det handlar inte om att det blir det på riktigt egentligen.
Alltså i Sverige blir det ju det, intressant nog. Men i de flesta andra fall så blir det inte det. Det känns mycket mer som att man bara... Åh gud. Nåja. Va, har Expressen intervjuat Antonova? Oj. Jag vet inte varför han betalade min utbildning. Nej. Jag älskar hur man beskriver en ung, rysk bridge-spelare. Bridge. Oh, wow. Jag läste något uttalande att hon hade gjort något uttalande, eller jag tror det var hon som hade gjort uttalande, att bridge var som att älska, man måste ha en bra partner eller en väldigt bra hand, tror jag det var. Jag kan inte spela bridge, jag kommer inte ihåg hur det var så, men det var kul. Åh, oh, gud. Gates har sagt att han ångrar sina möten. No shit. No alltså, det här, fucking det här. Shit. Det är bara, det visar sig att din kompis Osama har gjort något ganska dumt här nu, liksom. Hur ställer du det? Skulle det vara bättre om ni aldrig hade träffat? Bara, jo, nej. Ja, det här är också spännande. 18 maj. Storbank ska betala 784 miljoner till VFC. Varför det? Deutsche Bank också. Herregud vad jag tror att de kommer falla snart. Jag älskar dock att det är liksom inte, förstår ni, det är inte, återigen så skyddas ju, de här bankerna skyddar ju alltså övergrepparna, så vi fortfarande inte vet vilka det är. Och den här... Deutsche Bank som hade Epstein som kund mellan 2013 och 2018 erkänner inget ansvar för Epsteins brott men går med på en förlikning. Va? Men alltså anledningen till att de går med på en förlikning är ju för att man återigen slipper, alltså du slipper få ännu mer namn ut liksom. Det här är ytterligare ett sätt att bara täcka upp och betala. De får säkert massa goodwill från många miljardärer. Liksom. Och då är inte 74-75 miljoner dollar vidare mycket betalt. Fan. Ni vet, alltså, alla de där domarna kommer med att nu är det här klart. Nu går ni vidare. Deutsche Bank, Maffiabanken, alla har de pengar där. Musk, Trump, jep. Det har bara haft jätteskandaler med ryska pengar. Ja, precis. Ja. Fy helvete. Nu när Swedbank åkte så är det Deutsche, nej men. På tal om sossar. Åh nej. Jag vet inte heller varför det här är nyhet, men jag tänkte jag tänker bara, det här är så svenska nyheter. Jan Emanuel om sämsta affären är trött på villor. Entreprenören och tidigare S-politiken Jan Malen säger om sitt hus på Marbella. Säljer sitt hus på Marbella och dömer samtidigt ut hela spanska orten som rutschbana utför. Det har jag sagt ett år. Det är för Expressen mycket... beskriver han innehavet som ett impulsköp. Ja. Det är alldeles för mycket influencers som tar dyra lån och flyttar dit som kommer krascha. Och då när hus blir foreclosed i ett område så går priset ner i hela området. För Expressen beskriver han innehavet som ett impulsköp av en av sina sämre affärer. Jag vill inte ha ett hus, jag vill inte ha en egen pool. Jag vill ha en lägenhet. Jag är trött på villor, säger han. Att huset låg i en gated community en bit från stadskärnan ska bidra till den negativa uppfattningen som Jan Emanuel därför behövde köra bil hela tiden. Ja. Där är socialdemokratin. Jan Emanuel, ta bort Johansson, det kommer nog där. På tal om sosse. Kallar efternamnet Johansson, alltså. Efternamn Johansson. För borgerligt påfund. Ja. Sossar, va? Vad ska man säga? Ni vet vänstern i Sverige. Johansson, borgerligt påfund, det är borgerligt påfund, bara så ni vet.
Han är inte medelmässigt, han har inte haft något att göra med honom. Nej, men han blev rik genom att sätta sig i riksdagen för dem och via sina kontakter få ett väldigt lukrativt avtal om att hyra ut bostäder till nykomlingar. Så att jag skulle absolut säga att han är en av dem som har tjänat pengar på S. Ja, men, alltså jag skulle vilja säga att jag förstår jag, hade jag haft så mycket pengar hade jag också där. Vad jag inte förstår är varför någon har skrivit om det här. Vem fan bryr sig? Nej. Det här är svensk, Och det här är riktigt som politik. Politik, ja. Har de satt en som om att Jan Emanuel vill flytta från Marbella. Alltså, holy fuck, om ni tar i kragen nu, om ni har, jag har mycket respekt för er, men nu börjar det gå ut, för känner jag. Men alltså, förstår du det här? Snubbe som inte är trött på villor, tycker att han inte har gjort en affär att skryta över i Marbella. Kallar efternamn för ett borgerligt påfund. Ja, alltså det är det här först. Jag har normalt alltså, jag är så trött på det. Alltså det är den här jävla tomten alltså. Bort. Hur fan förstör Sverige? På något sätt, Kringland, så ska jag se till att få ut Alexander Bard och Jan Emanuel på båten utan att du vet om det. Så att du är fast med dem. Loai ska med också. Fattar du vad jag hade tjänat pengar på den här streamen eller? Det finns ingen värre människor som har blivit miljardärer på att blåsa skattepengar. Jo, jag kan tänka mig att låtsas vara entreprenör. Ja, skitsamma. Nej, ja, det är bara allt för idag. Jag har inget mer här, Otto. Så vi pratar om annat. Ja, jag har inte heller något mer. Alltså, det kanske är lite för när vi nu har pratat om Jan och Malo och sådär. Jag vet inte, vi skulle kunna kolla på huset du visade mig. Det tyckte jag var ballt. Det var ett jävligt fränt hus som något annat. Ja, men jag vet inte. Nej. Nej, vi kan titta på det när det är klart. Okej. Okay. Ja, det är så. Okej, det är så seriöst. Ja, nej, men så när så seriöst. Jag ska i alla fall inte kolla. Ja, och det var det jag menar. Det då är väl inte, men ja, skitsamma, vill inte visa den, så gör du inte det. Jag kan på här. Herregud. Ja, jag har inget, jag hade ju bara den nyheten om Ryssland och ja, jag har varit fullt upptagen med ja hembesök och läskigheter. Det är klart. Nej, men det passar mig egentligen ganska bra. Vad säger chatten då? Ni vill ha ögontvätt? Har ni någon ögontvätt att bjuda på? Ja, jag upptäckte, det är någonting konstigt. Om jag gör minsta lilla så visar den hela min skärm och grejer, så att jag vågar inte göra någonting. Jag har doxat min och massa chatter och massa dumheter. Uh-oh. Vi kan se om vi hittar någonting. Annars är jag ganska nöjd. Alltså vi kör väl på måndagar och torsdagar, tänker jag mig. Okay. Jag åker ut till Hongkong igen. När då? Den 20... Den fjärde. Så okay. Nu har vi två vanliga veckor. Eller ja, det blir ju... Men jag tror inte det är några problem. På måndag på torsdag går det funka bra. Ja. Åker hur? Ja, du får svara. Nej. Jag åker flyg ner dit. Jag ska till Hongkong först och sen till Indonesien. Längre. Där jag ska försöka göra så mycket research på just båtar och hela den grejen som det bara går. Ja. Med lite tur så är jag nämligen klar. Och så här är det. Nästa vecka, den 30, så ska jag träffa immigration här. Nu håller tummarna. Då ska jag förhoppningsvis få mitt yellow slip. Nice. Så att jag blir en cypriotisk resident i alla fall. Och sen efter det så kommer jag fortsätta. Då
om jag hinner bli klar så vore det så oerhört skönt, för att då då kan allt gå snabbare här, då kan jag få bankkonto här och allt. Ja. Hur vad heter det? Skulle jag säga hur länge skulle du vara i Hongkong? Bara en vecka. Okej, så du är snabbt ändå till Indonesien efter det? Ja, precis. Jag tänkte försöka vara i Indonesien så mycket jag bara kan. Ja, men när du väl kommer till Indonesien då kan det väl gå rätt snabbt, va? Det kan göra det, men jag skulle inte tro det, därför att jag måste först antagligen sätta upp ett bolag i Indonesien. Jag måste fatta hur jag gör någonting. Jag måste göra en massa research. Ja, jag förstår. För jag tror att det är bättre. Jag tror att jag försöker undvika att sätta upp någonting på Malta. För då kommer det ta längre tid. För Malta verkar krånglig. Det är lite övervänt. Jag måste göra sån research. Ja. Jag vet inte om det var många av de här ryska lyxbåtarna som flydde till Malta när allting blev taget. Och sen så var det jävla massa gillar som hände. Sen flydde alla lyxbåtarna Malta. Så att jag tror att de har haft snabba lagändringar där också. Det är lite svårt. Nej, men i alla fall, jag ska kolla upp sen, för att jag skulle egentligen kunna köra via Hongkong, tror jag. Men då måste jag göra det på det här sättet. Ja. Super Hongkong, Indonesien. Så att jag ska kolla lite sånt. Eftersom vi ändå vill vara där borta så är det mer poäng med att ha där. Eller jag menar, rättare sagt. Det är ju lika bra som vad någon annan. Ja. Trött på bilder, det är riktigt stora samspel. Åh gud, jag ser fan det rätt sen. Alltså, så det är fy helvete, vilken enorm. Ja. För mig är han verkligen sinnesbilden av den nuvarande socialdemokratin. Han visar liksom förfallet, verkligen liksom. Det var samma sak jag tänkte på det här med LO och sådana saker. Jag kan verkligen tänka mig att den här toppstyrningen har haft jättegoda intentioner när man hade den, liksom att man säkerställde att korruptionen inte fanns nere i de inre leden och liknande. Varför då? Hur gör du det med, ja, men det är just det som är grejen, för att de har levt på den här att, ja, men vi är hederliga män, då kommer de som kommer efter, vi kommer se till att det är hederliga män som kommer efter oss, och sen blir det inte så. Ja, hur? Det är ju liksom inte så, det har aldrig varit så. Det är inte så. Nej, men gång på gång har man försökt. Ja, så ska du hålla någonting hedligt så ska du se till så att folket har makten. Och hur gör du det liksom utan deras demokrati? Nej, men det gör det ju ganska enkelt genom till exempel en syndikalistisk organisation och federation. Genom att ha kvar rätten till exempel att till att fatta sådana här beslut, till exempel med någon kvalificerad majoritet på arbetsplatsen. Ja. Liksom, ja, det är... Jag menar, det finns ju en anledning till att man krävde att man skulle avsäga sig den möjligheten. Liksom, det är ju... Man kan bara säga att de har... Man har verkligen lyckats med att totalt undergräva och förstöra arbetsrörelsen. Så. Ja. Nej, men så att det blir flyg. Nej, men det ska bli till. Jag ska se till så att jag tar lite mer bilder. Alltså, jag har varit lite dålig. Jag tog faktiskt en film mot Jessica. Men det är så jävla jobbigt att ladda. Jag tog en film när jag var ute och körde. Och kom in på den här där lervällningen. Och då skulle jag säga att jag tror att jag skulle ha film av. Så jag trodde det gick på en. Alltså, jag var tvungen att fokusera hela min energi. Och därför att det var som en jäkla lervälling. Så att hjulen bara fastnade i spår. Och jag har ingen fyrhjulsdrift. Okej. Okay. Så liksom, man försöker komma upp och bakhjulen bara sitter fast och man följer med, bara rullar ner liksom. Man bara, jag är på väg ner för den slätten. Vad skulle du göra ifall du liksom satt fast i leran? Jag skulle ju bara ringa polisen eller någonting. Ringa någon form av polisen. Alltså, du är så jävla stadsbord, du behöver mig, Kingland. Ja. Det är bara så. Vi kan väl börja med att gå ut och se i terrängen och se om vi hittar någonting som vi kan lägga under hjulen. Det är bara tips liksom. Men, ja, men absolut. Men jag skulle säga, jag tror att om man verkligen kör fast där, alltså, jag tror man behöver, för jag var ju mitt ute i ingenstans. Du har en hyrbil som är, vad ska vi säga, det är inte gjort för att få underredet helt så här, saboterat av stenar. Liksom. Bara stora bumlingar som man bara glider. Så okay. Helt plötsligt ligger bilen och vilar på dem istället.
Ja. Det var verkligen så att du gick klippformation där ute och körde. Frågan hade ju så ballerat. Vad i helvete var du någonstans? Ja. Wow. Ja, den där hyrbilen lär du få köpa loss. Jag har en känsla av att de inte kom längre av den. De kommer att titta under den och bara, vad i helvete har du gjort? What? Det satt ett avgassystem här tidigare. Vad tappade du det? Oh, får du stå bara försäkring? Ja. Jag hoppas verkligen. Jag bara, jag gick in. Har du någon billigt? Vad har du den här? Kommer ihåg att inte köra full kör på höger sida och för fan inte offroad, sa de. Skriv Amen. Under här. Jag har ingen aning om vad jag har skrivit under eller vad de har för försäkring på den här bilen. I'm gonna cry. Det är när man tillbaka utan bilen och bara, vad ska ni ha för den? Det är lugnt, säger du. Ja. Alltså det som är ganska skönt med sig på ett sätt är att de har ju verkligen brittisk lagstiftning här. Till exempel så får man inte ha bostadsrättsföreningen på Cypern. Okay. Det ses som olagligt. Du får inte sälja någon som har skuld. Vad, du får inte säga, va? Alltså när du köper en bostadsrätt. Ja, då köper du bara rätten att nyttja en del av den. Ja, exakt. Och det ses som bedrägeri här. Du måste ha title deed, det vill säga du måste ha rätt att äga. Du får inte sälja något som har skuld på det sättet, därför att bostadsrättsföreningen är skuldsatta. Ja. Så du köper egentligen rätten att bo i skuld. Liksom. Jo, jag tycker den är skitkonstig, men ja. På tal om det så var det ju några som precis, det här tycker jag var bra. Det här när det började gå riktigt utföra. Det blir en snabbis. Men bostadsrättsköpare vill häva kontrakt efter avgiftshöjning med 40% domstolsprövar. Flera bostadsrättsköpare i Västerås vill dra sig ur köpas byggbolag JM efter att årsavgiften har höjts med närmare 40%. Det bara tog ett år för att se. Det är ju något några år sedan att det är slut så åker ut bara. Men det är ju... Ja, nej, men på det sättet så känner jag mig faktiskt... Man kan känna sig ganska säker här med att de flesta allting finns på plats. Till exempel grejer med sånt här är verkligen... Det enda sättet att handla bostad här är via advokater. Mäklare får till exempel inte sälja bostäder. Men nu får jag skriva på en BRF med varje dag. Nej, men det är exakt det som är grejen. Jag förstår inte heller hur det här kan vara prövas. Alltså, vadå prövas? Liksom. Domstolen vill väl ha rätten att få sig en liten feting check av GM också. För sig. Man kan misstänka. Ja. Nej, men alltså de flesta BRF är ju så enormt belånade att det är helt sjukt. Alltså jag förstår inte folk som vill sitta och vara alltså delskyldig i en sån förening. Min BRF är skuldfri sedan började vi behöva ta lån för att planera ett underhåll. Ingen vill ju höja avgiften för att bygga. Ja, men exakt, det där är också så enormt. Jobbigt. På många sätt är det så mycket bättre att faktiskt. Ja. BRF när vi skapade gym så utgår man till gym också absolut kontroll. Fy fan, alltså, förstår vilken grej att köpa en lägenhet hos en förening som du i sändning då inte har någon kontroll. Det känns ju jättebra där. Jo, men det var väl det som hände i den här, vad fan hette det jättestora huset nere i Malmö. Och Gula huset eller Vita huset eller vad jag kommer inte ihåg vad det hette. Minns du det, Kringland? Nej.
Ja, det var ett jättestort hus med jättemånga människor som hade köpt, som helt enkelt gick i konkurs. För att det var en jävla maffiamupp som hade tagit över som ordförande och fuckat loss med hela alltihopa. Och det var ju folk som blev av med liksom alltihopa. Kom och sexen, hur går det med segelbåten? Det är på G. Det är väl det vi kan säga. Det är på G. Ja. Nej, men som vi sa i början av året så är vi ju, förhoppningen är ju att kunna börja någonstans inom det här året. Sen får, men det är ju, det troligaste är ju att det kommer vara någonstans i slutet av året. Inte i början. Det hade varit asnice att kunna fira jul där nere i England. Det tycker jag du får lösa. Ja, det kan man nog lösa. Ja, målet är att vara igång innan året till slut. Så är det. Sen om det håller eller inte, alltså vi ska hitta en bra båt också. Ja. Om inte Kingland får för sig att köpa slott eller någonting, jag vet inte. Ja, vi köper ett stort jävla slott. Vi är på Cyprus. Alla båtar ska be det. Men det tycker jag är fint att få så här title deed. Man bara har tids på mark. Ja. Ja, men det är väl det. Det var väl det. Det var väl det. Det är det. Ja. Jag kanske inte har lika mycket att göra innan nästan. Så jag kanske till och med kan ta fram lite saker också. Men jag hann inte med den här gången. Nej, men vi förbereder inför torsdagen istället. Och du ska väl siffa imorgon? Imorgon blir det siff 17.00. Och jag kommer säga att alltså, även om det var kul, jag tyckte det var väldigt kul att spela Dwarf Fortress. Men det verkar som att intresset hos våra tittare var någorlunda svagt. Även om det var många tappra krigare där. Så tror jag inte att Dwarf Fortress var ett spel för våra tittare. Eller så var jag helt enkelt inte duktig nog på att vara underhållande. Såg du någonting av den? Nej, det gjorde jag inte. Jag har bara sett att vi jobbat. Jo, jag vet. Vilket jag ska typ återgå till nu. Ja. Fan, men, ja, nej, det ska jag fan inte göra så länge. Fabian Mirasbo var ju där och kollade. Ja, okej. Okay. We had some fun. Det, han gillar DF. Okej, okay, cool. Någon gång när vi sitter på båten och det regnar och kommer mot skriver det, du var underhållad men inte spelet tyvärr. Någon gång när vi sitter... Ja, nej, det här Kingland, nej, nej. Jag tänker inte klippa den gräsmattan. Och vi vet att det är där det kommer sluta. Så att nej. Den här vill jag ha. Okej, okay. Har vi någon Hemnet-annons eller liknande på den där eller? Teleborgs vilket förskräckligt namn. Vadå? Det måste vi ändra på en gång. Teleborg och Trelleborg. Det roligaste är att skillnaden är ju ett R, så det är jättejobbigt för kalskoniter. Teleborg. Nej, det där är det på någon. Från Helands slott. Ja, jag säger bara som häxmästare så är tornet mitt, jag bara säger det. Du kan få vara i tornet. Du kan få stå där ute och vinka. Jag just inte ska ha någonstans att låsa in mina prinsessor. Är det inte det man gör på slott? Slott. Herregud. Helands slott räcker väl. Castle Helland låter väldigt mycket som Castle Grayskull. Alltså där He-Man bor. Eller vänta, ja, det är inte där han bor. Jo, det är där han bor. Fint, men vad fan håller de där människorna på med där i min park? Det får de lämna. Det är privat. Privat! Nej! Jag ska springa och jag ska ha stora skyltar som jag kan få nacka och allt också. Stick! Ja, jag tror inte att när du köper såna här saker så tror jag inte att du får ha det helt privat. Ah! Nej, det är helt okej. Hittar ni ingen båtar på slott nu? Nej, det är chatten som försöker styra Kringlands vilja åt konstiga håll. Och jag säger det, alltså, jag tycker fortfarande att vi ska sikta på en sån här färja. Men Egerpekt, är det på till salu på riktigt, eller?
Nej, alltså inte det. Eller varför tittar vi på det liksom? För det finns... Namnen kommer från... Nere i Europa, framförallt i Tyskland eller Holland, tror jag det finns flera sådana alltså riktiga bergsslott till salu liksom. Men de är, det är ju slott i så fall. Idag är slottet av Videum AB och arrenderas av Rubensson och Kompa. Det är ett stiligt slott alla fall. De har en rejäl ingång här. Jaja. Det är om det, Otton. Ja. Det är om det. Då kanske vi ska önska er en trevlig kväll. Alltså, den där galne kungen byggde ju fantasifulla slott i Tyskland. Ja, precis. Embrace the redneck of little Norrland för att bo i en stuga 20 mil från närmsta by med en traktor. Det är livet, inget fancy slott. Ja, det blir jag. Jag håller med. Om jag skulle vara kvar i Sverige eller definitivt det. Jag tycker Gotland verkar trevligare i så fall, måste jag säga, än Norrland. Men ja. Ja, fint med snö. Kallt. Skönt. I för sig skönt. Ingen jävla nollgrad piss. Nej, precis. Men jag kan bara säga så här. Vad är det? Det är alltså, det är 21 grader just nu här. Det har varit svensk sommar sedan jag kom hit och kommer vara svensk sommar. Och sen blir det väldigt varmt här i fri. Den är duktigt sjuk. Under sommaren. Men ja, nej, hellre det. Södra Sverige, men norra Sverige. Jaja. Men, då ska jag trycka på stop streaming här, så att vi ska ta och önska er en fantastiskt trevlig kväll, och vi ses imorgon på SIFs Cannabis Fokus, på SIFs Cannabis Fokus, på SIFs YouTube, det vill säga youtube.com/cannabisfokus 17.00. Och ja. Sen ses på torsdag sen. Ja, det gör vi. På torsdag. Då så, chilling åt folk. Hej hej. Hej hej.